var min far som rekommenderade att jag skulle ställa upp. Ja. Mm. Hade du någon speciell taktik? Någonting som du hade funderat på hur du skulle gå ut i tävlingen? Snabbast fisk bara, så. Ja. Andreas Johansson från företaget Guideline. Du har precis gjort en stor bedrift, någonting väldigt prestigefullt, får vi höra. Jag har vunnit Lord of the Fly, leverantörstävlingen, och fick 3 fiskar. Så tätt efter var fasten heter han nu igen, Göran, med 2 fiskar då. Ja. Det fanns flera stycken riktigt välmeriterade flugfiskare som du har sopat banan med. Ja. Ja, det var skönt. Håkan Norling bland annat. Chefen? Ja, men vad ska man säga? Utesäljaren, den andra utesäljaren. Ja. Så det kändes skönt. Ja. Gjorde det. Mm. Så ja, det är bra. Ja. Hade du någon speciell ingångstaktik när du... Ja, nej, djupt. Och det roligaste av allt det var att jag tog den på en fluga som Daniel Bergman från Vischen då har bundit. Ja. Så det var extra kul. Håkan Norling, också från Guideline. Ni har placerat er bra i kändisheatet här. Hur gick det för dig? Ja, kunde ha gått lite bättre. Jag fick upp en fyr och bomma 5. Ja, de bet inte ordentligt. Ja, de nappade men de satt inte. Nej, nej. Hur det här med att tävla mot kollegor och lite flugfiskekändisar? Jag kunde gärna hållit på ett tag till. Ja, det tyckte det var roligt. Ja. Hela grejen är skitbra. Det är första gången som det görs något liknande överhuvudtaget. Det har aldrig varit någon tävling inom flugfiske överhuvudtaget. Och det bästa med det här är att det går inte ut på att få massor med fisk. Utan det är snabba fiskar, i med fisken, släppa tillbaka den eller slå ihjäl den och sen är det färdigt med det. Ja. Och sen går man vidare. Det är inte frågan om att man ska få 10, 15, 20 stycken för att vinna. Might be seen. Won't go down the Melbourne, but we'll go home by Barna.
står vi med Jonas Nordegårds igen. Hur gick det för dig? Ja, jag tycker det gick helt okej. Okay. Jag hade en chans och fick en fisk. Började väldigt trögt. Jag körde två flugor. Två propellerflugor, en orange och en rödvit. Så jag körde den rödvita först. Och det hände inte ett smack, så då bytte jag till orange. Och det hände inte ett smack, så då tänkte jag, fan, jag måste hitta på något. Så då ringde jag till en väldigt söt tjej. Och vips, så fick jag ett hugg. Och magi. Ja, det är så vanligt. Ja. När telefonen ringer eller man pratar med någon, då får man fisk. Nu har tävlingen gått lite drygt halvvägs. Vad är dina upplevelser? Jag tycker det här är ett fantastiskt kul upplägg. Det är en tempofylld tävling och bara kul. Jag hoppas att jag har möjlighet att vara här igen nästa år och att vi kan vara ännu fler som tävlar. Magnus Hammarström från flugfiskeföretaget Imago. Du har också precis varit med i kändisfinalen här på Lord of the Fly. Ja. Och berätta lite grann hur det gick för dig. Ja, jag tappade en precis när jag började, sen fick jag en precis på slutet. Ja, vi hörde att det hade lämnats in en protest och den gällde dig. Det finns väl lite humor i det? Ja, det satt mig i flytring istället. Så ja. Jag fick till förfogande att vara i viken. Ja. Men jag fick ju fisken precis utanför viken. Den här flytringen, den här båten som du fiskar ifrån, vad är det för någonting? Vad är den avsedd för? Det är en V-formad uppblåsbar slang med en sittdyna emellan i princip. Så man sitter och har simfenor som man paddlar runt. Alltså, här sitter man ju egentligen inte i vattnet, utan sittdynan gör att man doppar egentligen bara från ungefär halva smalbenet och ner. Hej, jag är Håkan Norgren, jobbar på Guideline. Vi har varit med på Lord of the Fly idag. Vi var med och fiskade en liten sväng själva också. Jag tänkte berätta lite grann om vad jag använde för någonting. Spöt, en nya RS-spöt, LPXE RS V2. Det är 9-fots-7a, det blåste ganska mycket idag, så jag valde att fiska lite tyngre lina. Och lina har kört en coastal lina, Clow Hoover Intermediate. För den lägger sig precis under ytan och det funkar bra i vågorna, så jag får en rakare linje mot flugan. Så körde jag en inte så här jättelång tapp, men en fluorocarbon kanske på 9 fot. Flugan som jag använde, ett eget hemmabygge, det är en Barrett-Sonker, en vit Barrett-Sonker strimla. Det är tungstenhantlar, det är en krystall kenillkropp och sen är det lite kan säga lite florkäll pink i som hackel kan man säga. Och sen fiskar jag den med en rappalaknut så att den hänger helt fritt, och det gör att den dyker och den rör sig väldigt mycket när man kör på hemtagen då. Och en sak till som jag kom på, att en av de här unga killarna från Älvdalen, han fick låna det här kittet, så nu är han i final. Så det ska bli jätteintressant att se hur det går för dem. Du får komma fram och hämta ett pris. En kikare. En kikare. Så du kan kolla på de andra som inte har fått fisk. Ja, du tar alltihop va? Alltihop? Jajamän. Jaha. Vi har bara ett pris till. Tror du något bord där? Tack. Det kan du öppna så kan du lägga hit där. Ja. Stoppa ner grejerna nu. Jaha, en hel sån med vet du. Ja. Jävlar vad bortskämd man blir. Oj. Thank you. Så. Grattis. From Bantry Bay up to Derry Cay, from Galway to Dublin town, no mate I've seen like the brown collie he. That I met in a county down.
white feet to the sheen of that brown hair. Since a coaxing elf, I'd shake myself to make sure I was really there. Du tog sista fisken i första semifinalen och det fick följande konsekvens, höll jag på att säga. Ja, det blev ju en finalplats så att är man ju glad. Ja, ja, det låter helt härligt. Hur har du tyckt att tävlingen har varit hittills? Ja, de har varit jättebra. Det har varit jättebra arrangemang. Ja. Så stor eloge till arrangörerna. Står här med Mats Andersson som tog den sista fisken i andra semifinalen. Ja, men jag har haft både tur och otur måste jag säga. Jag klippte tre fiskar i första heatet, tappade allihopa, gick på lott i andra. Där tog jag sista fisken i andra heatet då, så att säga. Och så gick det bra i finalen, jag tog en fjärde plats, stark fjärde plats. Ja, det är mycket bra. Ja, tack. Måste jag säga. Tack. Nu är det dags för ett nytt delmoment i Lord of the Fly. De som inte kvalificerat sig vidare via heaten har lottats och kommer alltså nu att hålla en egen separat liten tävling. Och där handlar det bara om en sak. Den som fångar första fisken vinner. Ett snabbt heat, första fisken vinner och priset är 5000 kronor i cash. Jättespännande! Some of the boys got a load of drunk and they ain't been sober yet. As long as the bottle was passed around, every man was feeling gay. A lyric came with the bagpipes and music for the play. That's how they show their respect for Paddy Murphy. That's how they show their run around their pride. They say it was a sin of shame as they winked at one another. And every drink of the blaze was for the night Pat Murphy died. Bejron Hasselgren, vinnare av Lucky Loser-tävlingen. Berätta gärna, hur gick det för dig? Ja, det var lite trögfiskat att ta det, men sen fick jag se att han rätt övertog en. Och då var jag lite nervös och gick ut på lite djupare. Och då small det direkt. Så att, då var det bara dra, så mycket man orkar. Ni drillade fisk samtidigt? Ja, och han höll på att drilla och... Då fick jag hugg då, vet du. Ja. Så då var det bara dra så mycket man orkar. Ja. Och det gick vägen? Det gick vägen. På någon sekund vann jag då. Så det... Jätteroligt. Du kommer tillbaka nästa år? Självklart. Ja. Självklart. Det här var helt underbart. Nu har det gått hela 9 timmar av tävlingen Lord of the Fly. Vi har haft heaten, vi har haft semifinaler, vi har till och med haft en tävling som heter förlorarna, loserstävlingen. Nu är det dags för slutfinal och den har precis börjat. Det är full fart och det har redan tagits fisk. Och nu är reglerna lite annorlunda mot tidigare. Nu ska all fisk upp och den som har fått mest i gram eller kilo, vilket man vill, kommer att vinna. As I was walking down the road, I'm feeling fine and larky over.